Det är fantastiskt. Vilken dramaturgi, kan man säga. Vilken koordination. Vilka utvecklingsförlopp. Helt otroligt, faktiskt. Vi är inne i det nya skedet av det globala folkbildningsprojektet. Och sann, det händer grejer alltså! Yes! Ja, ja, det gäller bara att veta var man ska titta någonstans. Förstår man det här lite sekventiellt och parallellt, då kan man knyta ihop precis allt som sker och se det klara mönster som faktiskt gäller som verklighet. Så är det. Mina vänner, Idag är det ett datum den 22 i Första Ja, 2021. Och då, då är det dags för Fredagsmyset. Ja, det är helt makalöst. och Det är otroligt, det är nästan rörande att se hur snabbt det går med utvecklingen. Och det är fantastiskt att se era kommentarer och hur ni faktiskt greppar det här nu och hur fort det går för er att leta information på ett mer effektivt sätt. För det handlar ju mycket om, att, eller nästan uteslutande handlar om att kunna sortera bort. Internet är ju så att säga det omvända mot vad som har varit tidigare. Det, tidigare har det varit att då måste man måste söka någon liten information. Sådär, och så kanske man får Här kan man få all information i princip. Ja Man har den framför fingertopparna, helt enkelt och det är ju naturligtvis bra. Men samtidigt så får man ju med sig massa annat, så det gäller ju att söka effektivt. Och det, Den utvecklingen har ju gått otroligt fort. Ni märker ju själva att ni letar ju mer effektivt numera. Och så korskollar ni hela tiden. Är det här rimligt? Kan det här stämma? Ah, vet jag vet inte ändå. Alltså, det där låter väl lite yvigt kanske ibland. Och det är ju en helt annan nivå på den verksamhet ni bedriver i så mått. Och det är fantastiskt glädjande att se. Och vi är så tacksamma för att ni hjälper till och stödjer oss. Att ni ber er vänner prenumerera på Youtube-kanalen. Att ni... Gå över på Swish och Patreon, att ni fördjupar er i de här sakerna. Och framförallt det sista ska nu komma att visa sig vara otroligt viktigt i det här. Nu när medierna ska dö sotdöden. Och eh, nu kan man säga så här att... De håller på att ta livet av sig själva. Och det är stackel på. Det här stacklet är ju det här koppl Eller strypkopplet då, eller stryphalsbandet då med taggarna inåt. Och Det här är ju väldigt hårt draget nu. Och eh, Vi har väl eh, tjatat om det här ganska mycket. För att det finns en visa på. I Många av de här grejerna ni, ni känner ju igen. Då, men Det finns en tanke bakom att det här återkommer hela tiden med den här jävla och örnen och draken. och... Yggdrasil och så vidare. och och så vidare och Det finns mycket mer i det här som vi kommer att berätta framåt i det här folkbildningsprojektet. och eh, Det är mycket av den svenska historien som måste revideras rätt påtagligt. Och, eh, för att ta ett anslag i det här så kan vi säga så här. Vi börjar där vi slutar, så har vi fått ihop det. Då då. Så tänkte vi göra igen. Och Ni kommer kanske förstå att det är rätt mycket, ja, om vi säger tankar bakom hur vi ska förmedla det här. För att det ska ju bli en då epifanes-upplevelse. Alltså, den här ögonblicket precis när insikten lyser igenom, alltså, när man får den här aha-upplevelsen. Det är den vi. Det klicket, liksom. Yes! poletten, Femöringen och vad man brukar säga. Och sådana här saker. Det är ju det. Och eh, ja, jakten på Skellefteå man, den går ju ja, för full fart. då och eh, FBI, det är full fart på dem också. Och, eh, men bara för att göra det här lite mer udda, då så har FBI kommit på den briljanta idén alltså att de kunde ju spåra den här ja, då till Kalifornien i Beverly Hills. då Och man kan väl säga så här att... Sen gick de tydligen bet. Då, så de, ja De har inte hittat honom, då, så de hoppas få hjälp från Sverige och skriver dem så här... Har ni information så uppmanar vi folk att skicka in vad de vet så vi kan sätta ihop pusselbitarna, säger en Person från FBI. Okej. Okay. Underrättelsetjänsterna i Sverige. Ja, det var <laughs> inte den vägen alltså. Man skulle ju till och med kunna tänka sig att om de har då Ja, letar efter en svensk. då De har ju uppenbarligen avsett i Sverige. det kan vi ju konstatera i alla fall. Så då, ja, och Varför gör de det? då? Spåren verkar leda till Beverly Hills, men de stannar där. då. Så de vet ju att han kommer från Skellefteå. Men, och varför åkte han till Beverly Hills? Då kan man ju tänka sig att de skulle klara av. och, och Kanske möjligen, då, ja, på något vis i alla fall utröna om det faktiskt fanns andra svenskar där. kanske eller sådär. Och det finns det naturligtvis. Och, eh, det är inte vem fan som helst som finns där, om vi säger som så. Det kan vi påstå med viss säkerhet. Men utan att föregripa det här, för det kan ju vara ett inbjudningskort. Så här kan man säga också det här. Och här eh, Vi kan ju bara konstatera att det finns svenskar i Beverly Hills som har hus i Sverige. Och Det borde FBI klara av att reda ut. Också, de har fastigheter i Sverige, det är helt säkert. Och De kan inte vara flera tusen. Och Den listan måste de kunna söka igenom. Det är ganska så givet vad det här är. för något. Faktiskt, något. Helt säkert. Och eh, det här kommer... Det här är uppenbart en teater. Alltså. Och Och eh, en väl inbjudan till att vi ska känna ge oss, helt enkelt. Och eh, Ja, det här slutar precis där vi börjar nu, det här myset idag. Och eh, ja, det verkar ju inte, sett till de senaste veckornas utvecklingsförlopp, sådär särskilt häpnadsväckande det här. Men man kan ju tycka det ser lite roligt ut om man tänker sig att FBI annonserar i svenska tidningar. Eller via artikel då, då. Och det är ju å andra sidan kan man ju säga så här, det verkar ju otroligt konstigt att svenska medier lånar sig till det här. Men som sagt, stackel på. Stacklet är påtaget. Var så säkra. Och Det är det som är själva finessen här nu. att När man håller på med de här korsstabileringarna hela tiden så och mäter ur olika perspektiv i längder av tid då, och då, då kan man ju faktiskt på ett ganska så adekvat sätt bedöma vad som ska bli framtiden också, i det stora hela. Det är ju inte trollkula på det sättet riktigt, som folk tror att det är. Utan det är ju mer en, ett sätt att hålla flera perspektiv i en betraktelse. Eller vad man nu i allmänt tal idag kanske kan, kan kallar för fantasi. och Man kan väl säga så här att om det är någonting som kännetecknar Stockholms... Eller som inte kännetecknar Stockholms byråkratisk framtoning. Då är väl det fantasi. Det kan bygga på det. Det gäller att avfantisera befolkningen helt enkelt. om den ska styras och kontrolleras, så inte folk kommer med en massa jävla idéer om det ena eller det andra. och <hör> Det här är ju liksom... Tyvärr så har det blivit så lite att vi kan inte hålla på lika mycket med den här ja, så att säga, moraliska eller känslomässiga delen just nu, för det är det här lastar på. Men och Samtidigt, för oss nu här i Sverige, speciellt vi då tillsammans har ju det dilemmat nu att nu drar ju sökljusen eller scenljusen på den globala scenen, de drar sig till kärnan. Och det gör de med en jävla fermitet nu, alltså. Kan man säga. Man ska alltså tänka på att det här Skellefteåmannen-spektaklet det händer alltså samtidigt, eller dagen innan, då. det som vi avslutar med. Det är ju liksom... I sekvenserna då, då ligger de bredvid varandra. Och den här bilden med Ericsson Globe... Och det är, och Ericsson Globe är alltså den största modellen av den här galaxen som finns. Och Det kan man ju tycka är lite pretentiöst kanske. Men som sagt, högmod går före fall. Som alltid. Det är bara så. Vi får väl hoppas att eh, alla inte går ner sig totalt i det här. Men eh, ja, Expressen är ju som sagt vad det är. Det är en strategisk partner till CNN, som också har stacklet på. Det är inte så att FBI i den här tappningen som finns nu fortfarande, alltså springer samma ärenden som gjorde tidigare. Nej, det gör de inte. Det finns delar av FBI som är, så att säga, ja, gör vad man förväntar sig att FBI ska göra. Och det här, mina vänner, det är en mycket, mycket mycket speciell situation i vår tillvaro. Vi har aldrig upplevt något sånt här och kommer med all sannolikhet heller aldrig komma upp i en liknande. kaliber. Det här är kanske det största som har hänt i människans moderna historia. Det som sker just nu omkring oss. Och eh, naturligtvis, eftersom de här grejerna händer nu parallellt i tid, i sekvensen alltså Så, kommer då, när... man ska se, när, Djupa statens försvar, eller vad vi ska kalla det för i det här läget, det blir ju nog naturligtvis att då smäller det och flammar igen. då. Det är ju liksom det som står till buds nu. Den här strategiska planeringen... Det är, de har ingen sån planeringshorisont, alltså, eller sån handlingsfrihet. Helt enkelt. Alltså, de får laga efter läge och är pre pressade big time. Det här har alltså förloppet har varit planerat extremt länge. Och om man ska se här, den här senaste, om vi ska kalla det för en sekvens då. Den som, ja, kanske går då. Vi inte, behöver inte dra tillbaka, alltså tillbaka till starten på kriget och terrorismen, utan vi håller oss lite närmare hitåt i tiden. Då kan man säga så här, när börjar man så att säga operativt vända på det här? Ja, det var när Syrienkonflikten drog igång. Och den här Syrienkonflikten, var ju, så att säga... Den gick ju ut på att man skulle så att säga, dra en ja, kolväteledning, då, eller en pipe då för, för kolvätetransporter alltså, upp till Europa, från Qatar genom Syrien. Och eh, det var ju inte så populärt på alla håll, helt enkelt. En del ville ju inte det. Och det här ledde då fram till att man... Det här var planlagt sen tidigare, men så börjar man då med den här i nordvästra Afrika, där då börjar man rulla upp den arabiska våren. Den arabiska våren rullade sen med och fick en massa konsekvenser. Det skapades en massa sådana här illustra församlingar då till slut. Då, det blev ISIS då. och, och sen vart det helvete där ja och ja, Helvetet rullade som en våg upp där. då, då. och ja, Med allt ifrån Benghazi och alla de här grejerna som nu håller på att redas upp. och Man försåg då de här miliserna då med vapen från amerikanska utrikesdepartementet. Och Barack Obamas administration finansierade de här historierna med arabiska våren och så vidare, och så vidare Men... Det, och det gick ju, så att säga... i... i enligt plan, eller vad man ska kalla det, för någon, i någon mån. Det, här så långt. Men, men det började bli mothugg, då, men det var ju, såg det lite tjurigt ut för Bashar al-Assad. Eh, det var ju först när så att säga, Ryssland la sig i den här historien... och eh, Då måste man, ju, så att säga ju innan man går till Ryssland och förklarar hur man kan lösa det här långsiktigt vilka mått och steg som måste ta eller tas. så Då måste man ju ha så att säga, spelbrädet klart för sig. och Där kommer Kassim Soleimani in, helt enkelt. och Det är ingen slump att vi ser det att man så att säga, i Al Jazeera, som är en typiskt sån... Ja, vad ska vi säga? Traditionell medial kanal i det i det, avsandet, det är inte allt vad det utger sig för att vara, men det är många som tror det. så är det, Men det är väl framkommet nu då att man så att säga, är lite utcyklar cyklar i den delen. Och eh, som sagt, Kassem Soleimani, han var i Kreml. Moskva, alltså. Till och med. Ska man tänka på. Mm, det var han. Så hans roll i den geopolitiska strategiska planeringen för att motverka den djupa staten, den är inte alls obetydlig. Och det ska man tänka på att det här var ett antal år innan president Trump tillkännagav sin kandidatur. Men därmed är det inte sagt att inte Donald Trump var vidtalad i det här. Så, men Qassem Soleimani har alltså inte varit ensam om att planera de här grejerna. Men han var den som sålde in det till ryssarna. Så var det. Och eh, ja, när de här smällarna kommer nu, så smäller det i Madrid. Då, och det är väl ja dramaturgi eller dramatik satt av den djupa staten. Helt så. Jag kan väl säga, nämna det också, att nu kommer ju de här om man säger så här... Jag gillar den här Simon Parks. För han, har, alltså han, han resonerar bra, han har bra logiska kedjor. Men tyvärr för hans vidkommande så så är det ju så att han inte, dels har han inte det historiska perspektiv man måste ha för att kunna göra en tillräcklig, eller, ja, en adekat, adek, eller adekvat prövning av olika alternativ. Det, det går inte liksom Man vet inte vad man har varit. lite grann så där. Då, Det blir tokigt, helt enkelt. men Även om man orienterar sig rätt, så, där, men så har han ju faktiskt den fina egenskapen att han stannar ju också. Och, och nej, det här väl inte bra. Liksom. Men, men i övrigt så är jag inte så där jävla förtjust i så många av dem. på det sättet De har, saknar den så att säga, bärande grund som ni som följer den här kanalen har och inte kan missa just den här dagen. Det här är ju så att säga vårt kvitto på att det var som vi sa hela tiden och vi visste det faktiskt hela tiden. Vi kunde säga var det skulle landa utifrån de olika perspektiv vi hade. Det var ingen slump helt enkelt. Vi visste att någon var skriva skrev avtal 1907, och så vidare enligt vad vi har höll på den här föreläsningen om framväxten av den moderna, djupa staten. Och återigen, jag vill säga bara att ni är så jävla bra och ni växer så det knakar. Alltså. Och Till de här som är lite mindre, så att säga, men som börjar stappla framåt vill jag säga så att försök släppa det här med länder nu. Det här är alltså någonting som är koordinerat länder emellan. Den här bilden med Globen som jag skulle berätta om, som jag tappat tråden för och de här förstoringsglasen mellan de här människorna, de här fyra personerna. Då. Mm. Den är mycket, mycket, mycket mer beskrivande av det här om man tänker efter, än vad nästan alla människor tror. Det är bara så. Man, man, alltså, men alltså, allmänheten har liksom ingen... Folk i allmänhet har ingen så säga, Riktig uppfattning om det här Med strategiska vapen till exempel eller vapen som så att säga, kan få strategiska effekter, med, som luftrumsförsvarssystem. Till exempel. Det, det är, ju som, det är avgörande. Du avgörande går inte att skjuta på någon där. Du kan inte skjuta indirekt där. Du kan inte skjuta dit olika typer av missiler och så. om du har ett sånt system som hindrar allt där. Det går ju inte. Och Då kan du liksom inte få den här trovärdigheten i den kinesiska militära verksamheten som är då, vad ska man säga, ett jävla skådespel, i princip. Då. Därför att Den stora delen av moderna kriget det bygger ju trots allt på de här 80 procenten som är informationshantering. Och man kan ju säga så här att redan utifrån det här med Kassim Solimani i Moskva så kunde man förstå att det här måste handla om att bekämpa den djupa staten. Ja, och Man visste ju då, i det här med avseende på hur det amerikanska utrikesdepartementet under Hillary Clinton agerade. Då visste man ju redan där vad det här var. Och Man kunde titta på, jag säga, följa mönstret i vad Barack Obama gjorde eller inte gjorde. Man kunde följa vad Clinton gjorde och inte gjorde. Och man kan ju säga så här att Om man inte fattar någonting innan... När man, så att säga, om jag då 2016 kunde stå på en snöig veranda i, i västernorland och, och tala om dominionmaskiner, röstmaskiner, röstningsmaskiner och liksom, ja, jag visste väl... Jag hade ju redan räknat ut en massa saker kring de här. Då, naturligtvis. Jag, jag, jag stannade inte med googlingarna. Och så där. Det var ju bara att leta. Då kan man ju säga så här... Men då, då måste ju ändå Donald Trump... Han måste ju faktiskt ha vetat om det när han tillträdde som president. Han måste ju haft en plan. Åtminstone när han, blev president. han kan inte bara strunta i det och komma in på kontoret. som sagt det gjorde han inte. Och, och Dessutom var det väl så här då, att det fanns en hel massa människor runt honom som hade det här klart för sig hur det här sk spelet skulle gå till. och Då kan man väl säga så här... Det vore väl själva fan om man inte hade planerat för det utfall som har blivit fallet nu. Man kan säga så här. Det måste ju vara styrt hit. Det kan inte vara på något annat sätt. Det finns ju inte på en karta, helt enkelt. så Återigen, det här är den dagen då vi har kvittot på att nu börjar man ge sig på kungen big time. Det är ingenting att snacka om. Alltså. Det vet vi nu. Och det är på det mest utstuderade och ja, vad ska vi säga, raffinerade sättet för att väcka befolkningarna, skapa medvetenhet. Alla minns Bertil Torekulls chefredaktörskap på Svenska Dagbladet, hur det avslutades och av vem? Man kan säga så här. Nu ler Bertil Torekull. Så är det bara, även om ja, omständigheterna förhindrar det. Men ja, ni förstår vad jag menar. I alla fall. Och i bakändan på det här så kliver vi lite framåt nu. Då. Så kan vi säga så här att när serbiska advokater skickar in eller väcker talan vid domstol mot Nato för användning av skitigt uranium, eller uran alltså, under Ja, så säger jag 1999 där. Mm. Och vänta nu, vänta nu, ska vi se. Serbien här nu. Vem var det som var där? Och, och så kopplar vi tillbaka. Dominionmaskiner! Just det, Dominionmaskinerna var ju där också. Va? Ja, det var Soros alltså, och, och Som fick några sådana av en amerikansk general och en, en svensk. Vad hette den där svensken nu då? Ja, det var ju Carl vilt ja. Just det, så det. Just det han, han känner ju så. Då, så ja. Mm. Ständigt denna väsla står det i Ture Sventon. Så. Och, eh, ja, man kan väl säga att eh, det kokar ihop och det går ihop. Det konvergerar. Sådär. Det är ganska så... Ja. Många som... Eh, Flyger, helt enkelt. Svenskarna flyger också hit och dit. Man kan titta när de flyger i tid, man kan titta vad som sker. Man kan tänka sig så här. Nu dras stacklet åt. eller Nu försöker de möjligtvis rädda arslet, eller vad det nu är. Varje gång de här planen rör sig, om de inte slår av transponder så är det någon som ser det. Men även om de slår av transpondrarna hit och dit och håller på, så finns det folk som jobbar i flygledartorn, som också fattar att det här är någonting helt otroligt konstigt. Så är det också. Det går aldrig att lura den breda massan hur länge som helst. Det blir bara tränger och tränger i kärnan. Och nu är det jättetråkigt för den djupa staten kan vi säga. Det är jätte, jättedåligt. Det är speciellt med de här 5 g ja, av Licenserna där. Och ja, den ska bli av nu då. Mm. Och Säpo och Must säger nej. Mm. Ja Wallenberg säger ja. <laughs> ja... <laughs> det kan man ju tänka sig, vem det är som har påtalat att det där är farligt. Så där kan man inte ha det. Mm. Och ja, i någon mån kan man ju säga så här. Politikerna vet väl ungefär vad, hur det kommer att sluta. för Investor. I alla fall. Och den båten är det ingen som har lust att sitta på med dem. Så är det. Och eh, när Mike Pompeo pratar om eh, det här eh, ja, memorandum of understanding när det gäller clean net alltså rent internet. Ja, vad kan det här vara för någonting? Faktiskt. Man skulle väl kunna tänka sig, att som vi har sagt rätt många gånger att Ericsson har ju faktiskt mer pengar investerade i Kina än vad Kina som land alltså, har i Sverige. kanske man ska tänka på. Den här ganska lilla och obetydliga globalistfamiljen som ingen vill prata om i det här landet, allra minst de etablerade medierna, för de är kontrollerade av just den familjen, eller politikerna som sitter i fickan på de här globalistfamiljerna då, eller familjen. det är ja, det är vad det är. Och det har ju gått lite sent med den här, det har gått lite söligt med de här 5 g och det här är ju sammanfall är ju märkligt nog, då. det finns amerikanska i olika så att säga, sekvenser i parallella förlopp, då kan man säga att det, den här coronautvecklingen och uppkomsten av den och framtagningen av virus, hur jag vill säga, men okej. Okay. Men vaccin i alla fall. <laughs> ja, och sen kommer vi till Guldbron så småningom, men inte än. Inte det här klippet, det inte dit, men den har en roll i det här också. Och... Eh, ja. Vad, vad, vad ska man egentligen säga? Så här, det är Washington och Kina koordinerar vad de gör. Helt säkert. Alldeles säkert. Och då kan man väl säga så här... då Att, ja, att Joe Biden är mutad av Kina nu då, det låter ju inte så bra. Men det är ju inte Kina som land eller Kinas befolkning, utan det är ett gäng oligarker. Såna som Jack Ma, och Neil Shen och Joseph Tsai, till exempel. Börje Ekholm är ju ingen kinesisk oligark på det sättet. <här> Nej, han är företrädare för ...Wallenberg-familjen... Det är vad han är. Och det här är ju liksom någonting som går runt runt, runt, runt och så kryper ihop så här. Den här bollen blir mindre och mindre till kärnan står där i all sin ömkliga nakenhet. Ja, då kommer eftertankens kranka blekhet till den svenska befolkningen. Om inte förr. Jag skulle föreslå att folk skulle anstränga sig lite just nu, för det kommer nog bli rätt omvälvande. Och det här är som alla börjar se lite farsartat i USA just nu. När Mitch McConnells, precis som vi har sagt, så jag, uppoffring... Han, eh, ja, han författar ett snyggt brev här, helt enkelt om att åtala då Donald Trump, ställer honom inför riksrätt i det här. Och ja vi kommer tillbaka till det, helt enkelt. Och eh, Det är en roll han spelar alltså i det här, helt säkert. Och det är ju en viktig roll naturligtvis gällande för förtroendet för systemet måste veta att systemet kan faktiskt hantera en rad olika komplicerade situationer som i alla fall är så komplicerade så folk i allmänhet inte ser och förstår dem. Så då, det är det det går ut på helt enkelt. Och, Men det är systemet skapat att hantera i det läget och ja, man får väl säga att det ser ut att gå alldeles utmärkt just nu. När eh, Greta Thunberg, får man väl säga, är en rätt perifer figur i det här. Och, eh, ja... Man, eh, hon får väl finnas lite i nu att bli utsatt för lite spe här helt enkelt. Hon är trots allt myndig nu, och eh, det här är ju en tragisk historia. skulle man kunna säga som har ställt till av Malena Ernman och Svante Thunberg i den delen. Det är osnyggt, och inget annat. Det är vidrigt, kan man säga. Han, eller, ja, han Donald Trump avgick ju då, och Greta kunde inte låta bli. och Man kan väl säga så här, att eh, det går ju ut nu på att nullifiera våra så att säga, ikoner, sådana som Carl Bildt och ja, Greta Thunberg då till exempel, i det här. Och eh, det kan man väl säga är, de är i alla fall två av de stora så att säga talspråkrören för Sverige i olika internationella sammanhang. Det kan man ju säga, vi har inte så många sådana där figurer. Men båda två har ju drabbats av ja, en otroligt dålig vecka som har varit. Och ja det finns en anledning till det. och Nu är det som sagt fredag. Och, eh, glada nyheter enligt Stockholms byråkratins handbok eller manual för standardförfaranden då, så att säga. Det är till exempel att man skickar alltid dåliga nyheter till folk på fredagarna för att förstöra helgerna för dem. Det är klassiskt. Alltså. Ja, det är så. De hör av sig på fredagar, så blir helgen dålig. helt enkelt. Då blir det ingen vila överhuvudtaget. Det är modellen. Och ja, sen är det ju kortare och kortare respitider och så vidare. Och så vidare. Alltså, det finns ju tusen miljoner grejer. De har ju satt det här i system naturligtvis, ordentligt. Och det här måste säga, vi ta tag i nu också. Det är ja, svårt för många olika indelningar i det här landet nu att acceptera. Verkligheten för vad den är. Och ja, Många av människor har ju, så att säga ju offrat sitt hjärta eller verkligen lagt sin själ i, i det de har gjort i sin gärning. Och så kommer det nu visa sig då att det där är liksom rena jävla teatertramp som liksom dessutom är skadligt för andra människor. Det är ju så. Det är alltså en farlig dumhet när man är obetänksam i en tillräcklig omfattning. Det är farligt för andra människor. Och, och så kan vi inte ha det. Man får helt enkelt inte vara dum som helst. Och det är därför det är så ännu mer viktigt att det här folkbildningsprojektet verkligen genomförs. För när, ju dummare befolkningen blir, desto jävligare kommer de här indelningarna att bli. Och jag menar, redan nu är det ju rätt så ju anmärkningsvärt att man kan få folk att kriga mot varandra eller, eller i alla fall tillgripa våld för alltså, helt otroligt löjliga saker. Det är ju bara så. Och eh, det kommer vi åter till här, att när man... Så att säga, man kan läsa i artikeltexter då när det finns markörer då till exempel om man tar en underrättelsetjänstchef som ska vara neutral då, när den här stöttar metoo. Mm. Då kan vi säga att det är någon som flinar i bakgrunden och säger ja, det var du skulle göra nu, nu har du gjort det och nu ska vi göra nästa. Då finns det en regi bakom det här. För övrigt så kan man säga att en underrättelsetjänstchef borde aldrig upp eller visas upp i medier, det tror väl fan det. Men, ja, men just nu, som sagt, det här stacklet är ganska vast. Det är ett obehagligt utformat. Ja. Nu är det tråkigt, helt enkelt, för många som är inblandade i det här skiten. Och Många kanske inte ens förstått att de har varit inblandade i det. Men det är så dags nu. Det hjälper inte. Alltså, dumhet är ingen ursäkt. I det. det är skadligt för andra. Det är problemet. Man kan liksom inte bara skylla på att man är korkad och råkade döda sex miljoner människor. kan vi ta som exempel och vi Det gick inte. och Det kommer det kommer inte gå den här gången heller. Och man kan väl säga så här att... På den tiden så var ju så att säga den rättsliga ordningen ändå mer bärande. Folk hade ju en med högre så att säga, tilltro till systemet, i alla fall. Det här, I dagens läge kan man säga så här att folkets dom ska man nog akta sig för rätt så noga. och Tack och lov så dör ju medierna. En del av det här folkbildningsprojektet som nu pågår det är ju så att säga att riva medierna. Man kunde se då hur Donald Trump Jr twittrade ut en skylt. Alltså Trump Media. Och Det kan man väl utan allt för livlig fantasi tänka sig. så här. Och, och, och sen kommer det dessutom med att det ska starta ett nytt parti. Också. Jaha, ja. Ja, och ja också, Ja, Man kan väl säga så här, att det är nog inte partisering som är det bästa. nu här. Faktiskt. Det är det ju inte. Och det tror jag faktiskt att man begriper på strategisk nivå i Vita huset. Eller begrepp i alla fall. ska jag säga. Och Då kan man väl säga så här, det är väl bra att vi har många partier? Jaha, är det? Varför är det bra? för något? Vad är det bra för? Varför inte bara ha ett enda stort parti och så får folk rösta in i partiet då, istället? Varför ska det vara partier? Ja, det är ju för att skapa indelningar. För att det ska bli kamp. Rösta in människor som säger vad de vill göra istället och har någonting att säga själva. Inte någon som har gått i den här politikerskolan, till exempel. Alltså vem fan kommer på en idé att göra en politikerskola? Behöver vi säga att det finns folk i Open Societys styrelse som har, en, som har systrar som är gifta Wallenberg, globalistfamiljen. Är det någon som inte börjar förstå nu att det här sitter ganska hårt ihop? De känner faktiskt varann. Så är det. Och, ja... Naturligtvis så gör Kina vad de ska göra i det här. De sanktionerar. USA för att upprätthålla den här kulissen ovanpå de här partierna i länderna. då då Så är ju länderna Alltså här, indelningar i sig. Ja, Och Det, det är en praktisk grej att ha, ha länder på det sättet eftersom kulturen är ju en sak i ett land. Det är miljöfaktorer och såna grejer som spelar roll. Och, och språk då. Och det kan man väl kanske tänka sig då att en gång när tiden är mogen då behöver man inte alla de här grejerna. och då behöver man kanske inte så mycket styrning heller Men dit är det ju en bit, som alla förstår. Men man måste ju ändå ha klart för sig någonstans att ja, vi måste börja någonstans i det här och vi måste börja avveckla det här gamla som har varit. Men vi måste ha länder ännu under lång tid framåt. Inom överskådlig tid, till och med för att, så att säga, ris sprida risken för framväxten av det här eländet med den djupa staten. De här länderna har ju det gemensamt att de har problem med en och samma intresseförening, om vi säger som så. Då. Det är ju liksom en och samma. Och det finns inte så mycket att be för. Det var inte så att Donald Trump INTE visste att den 10 november 2019 så tog det amerikanska utrikesdepartement, eller justitiedepartementet kontroll över Eriksson. Ja, han visste det helt säkert. Det är ganska hugget i sten, helt enkelt. Ja. Och han hade skrivit en exekutivorder ett år tidigare gällande valfusk. Men ingen kunde räkna ut hur det här satt ihop. Jaha, Nå. men någon kanske kunde det ändå. Då. Det kommer att visa sig alldeles, alldeles säkert. Ja, och Mike Pompeo han är ju naturligtvis skitsur för att Kina har slagit på sanktioner på honom. <laughs> mm. Det är inte alls koordinerat. Nej, inte alls. Inte det minsta någonstans. Det är bara slumpen som skördar. Om det slumpar det som så och man får tid, det, Karl Gerhard och räknade upp en massa händelseförlopp historiska, som... ja hade sin förklaring, som Vittan kunde bedöma. För Han gjorde ju satir av allting. Och Redan då hade man alltså koll på det här. Tillräckligt mycket för att göra, skriva satir om det. Men, som sagt, man trodde ju att rättssystemet var lite mer säga, befolkningstillvänt, skulle man väl kunna säga. då. Vilhelm Moberg han började förstå att det inte var så. Då tyckte Per Albin att de fick han hålla sig på mattan. och så vidare Men det här har vi dragit massa gånger. Amerikansk försvarspolitik ser ut att bli en dråplig historia. att beskåda. Och, ja, när det gäller den här situationen i USA då så är det ju någonstans på så vis att... Man, ja, man kan väl nästan säga då att... Vilka skyldigheter? Den här konstitutionen, vad är det? för någonting egentligen? Alltså, konstituera någonting någonting Ja, vad då för någonting? Alltså, vad, alltså Den enkla frågan är ju så här. Vilka skyldigheter den amerikanska militären har mot den amerikanska konstitutionen? Alltså? Ja, om valfusket då i fråga anmäls av en sittande president av den anledningen att... Maktdelningsprincipen den brister i delarna här i utövningen. Alltså, finns det ens en tankemässig möjlighet att militären inte är tvungna att agera? De ska så att säga skydda konstitutionen och befolkningen. Land ska på lag byggas och det här gamla vanliga. Ja. och om den högste verkställande inte kan få till stånd vad han bedömer är någonting som angriper konstitutionen i någon av maktdelningsprincipens delar? Finns det då, en, De här som har skrivit konstitutionen, glömde de bort den möjligheten? verkligen tro? Eller finns det en skyldighet för militären att ingripa i det här. Och så drar vi oss till minnes igen. Då, då Om jag nu kunde stå på en snöig altan i Västernorrland och prata om dominion finns det verkligen ingen som helst möjlighet att det ändå kan ha varit så att Donald Trump kände till det här tidigare? Trots allt, man får ju säga så här att det har ju ändå varit uppe i senat och senatorkongressen redan långt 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 tidigare. Alltså. 2012 och så där. Alltså. Har underrättelsetjänsterna verkligen missat det här helt? Nej, det kan inte vara så. De måste ha vetat det här och i så fall då måste ju militären vara med på det här faktiskt, det är så som sker nu. Det måste vara så. Det måste vara planerat sedan mycket lång tid tillbaka. Och drar man ut det då, över Globen Ericsson glob eller planeten jorden... Ja, då... Då kommer man på att då är det är mycket annat som måste vara koordinerat. också när man tänker efter. Det kan inte vara på något annat sätt. Det, finns inte en möjlighet. det här måste vara koordinerat. Och vad kommer då, naturligtvis? Sist, när de här länderna då, som koordinerar det här samverkar... vad kommer det? Jo, först blir det ju någon form av så att säga, exponeringsskede i det här. Alltså, folk ska, folks medvetande ska utvecklas så att de börjar ifrågasätta mer. Vad är det jag ser egentligen? Vad är det här för nåt? Alltså, ja, oh, alltså, det här känns konstigt. Alltså, det är känslan av att... Ja, och det är inte de, alltså, det, det, den etableras under lång tid, alltså, den här grejen. Det är långa processer. Nu kommer processerna gå mycket snabbare än vad de gjort fram till det här skedet. med det här presidentvalet. Nu kommer det gå mycket snabbare. Nu kommer exponeringen komma i en helt annan ja. följd. Alltså, följd alltså Det kommer gå tätare, ännu tätare. Nu är tiden mogen. Och ja, Vi tycker ju liksom att vi... vi har ju, den här dagen är ju liksom... Ja, nu vet vi vad det här kommer att landa i. Så är det. Och det går inte att göra. Och det är ju naturligtvis så att det är ju tacksamt att vara svensk och tillhöra dem som följer den här kanalen, till exempel. Som ändå har rätt så här, ihärdigt hållit fast vid att det ser ut som det gör på grund av den här historien bakom. Och det kan inte ens se ut på något annat sätt därför, vad som kommer framgent. Och vi kan vara helt säkra på att eh, det finns en del som kommer komma om Kurt Juhlin, Danfält och herr Ternberg och det här gänget, ja, Stevenson Alltså. Och de här gängen. Det har inte sett ut som folk tror. Och ja, man kan väl säga så här. Den värsta kärnan har väl de värsta historierna att berätta. Då, kan man säga. Eller de mest exploaterade länderna. ska vi säga då. Så De har väl mest elände att berätta. och Man kan väl lugnt säga att Kina har ju 200 års erfarenhet av det här. Men det kommer vi tillbaka till då. Vi kan se hur de här tekniska bevisningarna, så att säga, nu här precis i vändningen, när då... Ja, man <söker> försöker då lura Demokraterna att köra riksrätten mot Donald Trump. Och Det gör Mitch McConnell då. Och Det gör han ju jävligt förtjänstfullt, det ska man ju ge honom. Det är absolut så. Otroligt viktig roll. Men, men frågan är väl om det inte det är så att det är lite tunt agnat. På så vis. Alltså, krokjäveln är ju enorm, alltså. Det... Ja, men man vet ju inte heller. Alltså, det kan ju finnas stackel påtaget på fler håll så, för att säkerställa att det blir en, åtal, det en riksrättsprocess mot Donald Trump. Faktiskt. Och ja, skulle den utvisa då att... Eh, ja, det har förekommit valfusk, ungefär som Rudi Giuliani säger. Han kommer ju inte kunna försvara Donald Trump utan att visa att det har förekommit valfusk. Det kommer han ju inte kunna göra. och så då, då blir det ju det, naturligtvis. Då, då är det ju rätt så praktiskt att man har militär på plats i strukturen redan och att man att säga, har spelat igenom det här förloppet. Det kommer ju vara praktiskt i det läget. Och ja, Vi får väl se om det tar den vägen. då, men Det är väl inte så där... Det är ju bråttom nu, alltså, på så vis. Och Det här kommer kanske ta någon vecka eller två. Men ja, det kommer att spelas ut. Sen som sagt är det ytterligt tveksamt om Demokraterna väljer den kroken. Alltså. Det är så jävla uppenbart. så att, Men ja, visst, okej. Okay. De flesta tror ju att Mitt McConnell är en förrädare mot Donald Trump. Det är okej. Okay. Så långt är det ju, men så är det ju inte riktigt naturligtvis. Guliani har ju till och med sagt... Och, och därför så är det lite... Ja, ja, vi får se. Det blir lite samma sak i alla fall på slutet. Och eh, ja, det är, smäller lite i Bagdad, naturligtvis. Det är vad som... Eh, ja... Man, vad, vad kan man förvänta sig? Det är ju inte så att Carl Bildt och de här inte fattar att den amerikanska militären finns inblandad i den här ekvationen. Så, så dumma är de inte. alltså De fattar, helt säkert. Och, och en rad andra sådana här människor som har lite mer... så, de, i, är det kanske lite tveksamt då på svensk politikernivå hur långt är, eller vilka som gör det. Kan man, det kan variera. och några, De kommer allihopa hävda dumhet, då men det kommer inte hjälpa. De får stå för vad de har gjort. Och sen Om det beror på dumhet eller vad det beror på. Men beror det, det är ingen ursäkt. I alla fall. Det kan vara en förklaring, men det är aldrig en ursäkt. Och eh, då, Det är naturligtvis så att när det gäller Carl Bildt, till exempel och det här då när han... Då, när Donald Trump vinkar farväl då, i, när han ska kliva på Air Force One, då, då twittrar Carl Bildt nåt sånt där... Ja. Drygt dumt. Och, och sen så kommer då ytterligare förstärkningar på samma tema. då att Han har stackel på. Så är det. Det har han. Och, eh, ja... Som sagt, vi började med den här... Vi tog en stund för en stund sen. Den här Kasem Soleimani-historien, <hör> där är det ju så att al-Jazeera påstår mer eller mindre då att man har alltså så att säga, kommit över hemliga handlingar. Med, men det är första gången Iran yttrar sig i frågan, säger man då. Så här, men det är ju inte riktigt sant. Det där, Helt okända uppgifter och sånt här, det är ju... Ja, nej. Jag menar, det var inte så att det stod på ja, bloggen då, vid tiden de anger, som det här var värsta hemliga. Det här det var ju känt i många kretsar i de här sammanhangen runt 2011–2012. Det finns ju många artiklar som helst. Om ni går in på om Skriv i sökrutan sök, på bloggen. får ni se ni Det är ju liksom... Och så får ni kolla på datumet när den är skriven. också Den kan vara upplagd. För att flytta av bloggen ett par gånger, Men ni ser det där. Och det finns länkar också till andra källor där också, på antal av dem, så det är, det är ingenting att diskutera om ens. Det är dags för ett instabilt Mellanöstern kan man ju tro, men det är det inte, utan det här är larvigt sprattlande och varken mer eller mindre. Det är inte någonting annat. Vi, ja, vi tror väl att den här amerikanska konstitutionen kan vi läsa om återkommande nu hela tiden och vi har kunnat läsa då från Donald Trumps sida innan det här, att det här nu är det dags för utbildning. Eller folkbildning, gällande den amerikanska konstitutionen. Man behöver ju inte läsa in sig sitta och läsa paragrafer, utan tar ta det från grunden. istället och, Som Vi sa så, vilken roll spelar militären? Ja, de ska det försvaras två saker. Om landskap och lag byggas, och så blir det ju lagstiftningen. Då, då, sådär. Ja, och, och Ja och sen är det befolkningen, det kan man ju köpa. liksom. Det, det är inte så svårt att räkna ut, utan det måste vara de två delarna. Och, och så kan man sen Om det nu är ett hot, och ett valfusk till exempel, det måste jag anses som ett... För då kommer ju då ska jag säga, själva den här lagstiftningen som råder den kommer ju bli ifrågasatt om det är lagfusk. Det är ju risken ju uppenbar att de kommer stifta om lagarna på så vis. Och eh, det är ju inte tanken, då utan den, den här konstitutionen ska ju gälla. Det måste prövas. Och, eh, ja, det har man väl... Eh, och kommit fram till nu att nu ska folk förstå vad det här är för någonting. Och ja, det är många som är besvikna fortfarande tror att de är uppgivna. Och, men som sagt, det beror, man får tänka efter. Alltså. Vad är rimligt? Vad är det vi ser? Vad har någon gjort innan i förhållandet? Vad har de sagt? Kan det de har sagt haft bäring på någonting annat än vad jag uppfattade det som först? Det går ju liksom inte att spela det här spelet i klartext. Det tror jag nästan alla har. alla alltså det är som att spela schack och tala om i förväg vad man kommer att göra. Det går inte. Men det är också otroligt konstigt. Liksom att, ja men Vi vill ju ha öppet, liksom, vi rakt. Ja men, alltså, du kan inte ha ett strategispel där det handlar om att ha den djupaste planeringshorisonten. och sen och... sitta sen när man ska göra en bedömning, så och gnöla över att det inte är rakt, kort och enkelt som Erik Velander som har väl händelse, uttryckt, att vi skulle klara av att göra på svenska. Jag menar Man kan säga så här, att rakt, kort och enkelt det är i alla fall inte någonting som präglar spelet schack. Om vi ska ta ett exempel på strategispel. Då då. Och ja, vi vet ju att Sverige var vad det är. Och det blir bara tydligare när Aftonbladet tar upp då, så här rapporterar världens medier om Bidens installation. Mm. Vad fint att de sammanfattar opinionsbildningsinriktningarna. Det är ett ganska tydligt tecken på att Nu är det någon som har sagt till vad ni ska skriva. här va? Och Det är det här, liksom att läs mellan raderna. Alltså man kan inte hålla på med det där raka, korta, enkla. Det är liksom ingen tankeverksamhet. Det är som att sitta och läsa innehållsförteckningar. Lika spännande. Så. Det är kanske så då att eh, vi får kommentera på Kajal Marcus Facebooksida här snart. Till och med. Om stacklet tas på honom också. Du måste ju måste pröva hela tiden nu så att vi ser när det blir en förändring där. Kajal Marcus kan vi säga så här. Han ligger inte bäst till bland svenska opinionsbildare, tror jag i, de, i ögonen på de som bekämpar den djupa staten. Det är helt säkert. Han är redan en tragisk figur, absolut. och Det lär inte bli så jävla roligt för honom, helt enkelt. Det är bara så. Och Han säger, Donald Trump, när han åker, då, det här är, ja, det är inget hejdå utan jag kommer tillbaka i en eller annan form. Ja, det är helt säkert. Det är helt säkert. Och det finns planering för, i omfall för det här. Men, då är det återigen det här. Det här måste alltså spelas ut på ett globalt plan. Och alltså, vår roll nu, det måste ni förstå, den är lika viktig som vi har sagt. hela tiden. Här måste förståelsen vara ordentlig. Och naturligtvis så är den ju sämst här. Världens mest grundlurade. Det är ju så. Men om vi kan vara så att säga, de som var snabbast att fatta det här vi ändå ser det framför oss, så är det ju faktiskt så att vi behöver ju inte men ja, Man kan ju inte begära liksom av en amerikan då, som jag sagt miljoner gånger har att han, han ska förstå då familjen Wallenbergs historia eller Investors historia eller hur det här det i förhållande till den europeiska utvecklingen. De vet ju för fan inte ens var Europa ligger på kartan! Men det vet ju vi. Men och, sen, är det ju, vad som sker i USA kommer ju påverka oss mycket. Och Därför är det viktigt vad vi gör i det här. Det är liksom hela grejen. Och nu kommer sökhusen eller då. Nu ändrar de riktning och kommer in mot kärnan i Sverige. Och Det är ju en lite udda grej, då kan vi säga. Och... Eh, när AstraZeneca och vaccinfabrikerna börjar brinna eller bli översvämmade då, då kan man vara rätt så säker på att... Eh, ja, det här globala folkbildningsprojektet då börjar få för mycket fart. De måste börja gömma information, eller ta bort information eller städa undan information, eller fokus förskjuta helt enkelt. Någonting har förändrat sig i informationsklimatet som gör att de måste agera. Som sagt, 80 procent av det moderna kriget är informationshantering. Så det är bara att bryta ner det hela tiden. Och ja, En timme efter att Joe Biden svärs in så erkänner WHO att de här testerna då överskattar, då, eller överdriver Antalet individer som testar positivt för covid-19. Ordentligt, grovt alltså. En timme efter. Och den här Tedros han får då naturligtvis figurera på bild tillsammans med Xi Jinping. och Xi Jinping fyller sin roll som kinesisk kommunistdiktator. Så. Men i själva verket är det så att Kina bedriver utredningar mot Alibaba. där Det finns en direktör som heter Börje för De bedriver monopolverksamhet i Kina av privat natur. Mm. Som sagt, återigen, det är en hård diktatur och så finns det privata monopol. Låter inte det som fascism? Ja, Men då borde ju framförallt inte Xi Jinping hålla på ge sig på Jack Ma. Och Börje Ekholm. Mm. Men det är inte koordinerat någonstans där. Det är det inte. Absolut inte. Och ja, den här teatern med att det var Kina som hittade på och så vidare. Det var nog kanske kineser inblandade i det här påhittandet. Det kan det mycket väl ha varit. Men det är ju min fan med lika troligt att det kommer någonstans ja, ifrån Norrland i Sverige. Kan man säga där man får Nobelpris för saxar och såna här grejer, skulle man kunna tänka sig. Såna här genetiska historier alltså. Ja, det är ganska så intressant och eh, konstaterar då att Joe Biden, han går till jobbet här nu, full fart här och börjar jobba. Han skriver på exekutiva ordrar och så vidare. Och ja, eh, <laughs> det blir nog en soppa. Ja, det. Men den blir inte så långvarig i alla fall. Det kan vi vara helt säkra på. Och Problemet lite grann, som jag ser det nu, det är att många av de här som... Den man märks ganska tydligt, blir rätt så grundlöst. eller En ett grundlös analys på många håll. Och Det finns många så här som man... Ja, så att säga i, ja, på ett grundare plan, eller vad man ska säga. Inte så djupt kan sympatisera med, men det blir lite tokigt. liksom med ja, nu, är, nu är det djupet som gäller, i alltså, den djupa staten, som är frågan. Och då, ja Fastnar man i kulisserna då för indelning, då är man ju fast där. Och när Joe Biden sitter och skriver på de här... Nej, men man får fatta liksom att... Ja, så där. Alltså, det, det är en teater som vi ser, och ingenting annat. Helt klart. så. Och eftersom militären är med på det, så... Ja, då är det ju så. Men vi ska väl se om Joe Biden gör när de vågade. Men det kan man väl säga så. Några små militära grejer borde han ju faktiskt få göra. Men, men det här med att träffa militära trupper och köra det där och, Köra en blåsning mot militärerna på det sättet i så fall det tror jag är, är nog ingen bra grej. faktiskt Men, eh, ja, okej, okay. det är Carl Bildt igen. då Han tycker i alla fall att den här soppan med Navalny då. Oj, oj, oj! oj. <coughs> Navalny har gjort en film. Den har 40 driljoner visningar på Youtube. så Det är bussdag Carl Bildt att tala om att Youtube fipplar med de siffrorna. såklart vilket i och för sig inte är nyhet. Det är ju sådana här... Ja, Det är ju inte trovärdigt, det här, när de här reklamintäkterna faller. Och då säger de Nej, vi kan inte kan få de här reklamintäkterna nu för Ni säger, covid. Ja, men nu har ju de alltså, om Youtube ska sitta och granska alla videoklipp som laddas upp på en dag för att... Det liksom sägs då covid-10 eller whatsoever, Men så funkar det ju inte. Såklart, det finns inte så många människor som kan sitta och granska om de där. Det finns inte på en karta. Helt enkelt. Så det där är ju någonting annat. Men det går ju inte att bromsa hur mycket som helst. Det är bara så. Och det går ju att köpa prenumeranter till exempel också i det här. Men vi håller inte på med varken det ena eller de här andra i det här. Och ja, vad kan vi säga så här att håller man på, då stänger de ju ner då, då. Om man inte stänger ner själv då för att verka som att man är intressant. Det ska man också ha klart för Så Det finns någon som ägnar sig åt sånt också. Faktiskt. Men det beror ju lite på hur vad innehållet i det här är för någonting. Men man kan väl säga så här. Alla som inte kritiserar det Problem som USA, och Kina och Ryssland bedömer som det allra största problemet på planeten. Den djupa staten, alltså. Ja. Och den, dagens krig handlar om informationshantering. och då kan man säga att Telekominfrastruktur har en ganska stor betydelse för informationshantering. Helt säkert är det så. Och, ja, att inte adressera intressena kring den telekominfrastrukturen det är väl vad det är, då, talande för sig själv. Sen behöver man liksom inte fördjupa sig, det är bara så det är. Och, ja, det har ju alla sett, vem som säger vad i de sammanhangen. och Att Stacklet är påtaget, det är ju ganska klart då när svenska politiker ställer upp i Dagens Industri och tycker då att digitala vaccinpass kan bli verklighet inom EU. och Det är naturligtvis ett svensk svenskt teknikbolag som vill hjälpa. Det här kommer inte fungera. Det är direkt kontraproduktivt naturligtvis. Ja, och, och det är ju bara att säga så här. Du får inte ha bankomatkort. Det får inga kort om inte du vaccinerar dig. Ja, då är det som det är då. Och det är ju privata intressen, så det är ju ingen allmän rättighet att ha det som styr det där. Så vad då? Och Vad ska svensken göra åt det? Då? All offentlig makt utgår ifrån folket. Ja men Det är ju inte de där företagen, då. Nej. Alltså, hallå? Konstitution... Regerings ja, men, ja, regeringsformen 1.1, ett, ett, alltså. Det, det är, nu måste man börja fatta att även här är den konstitutionella grunden någonting man ska bry sig om. Men i USA har de en annan, den har ett annat syfte. Här i det här landet har den uppenbarligen det syftet att privata intressen ska bestämma allt över individerna. Det är ingen allmän rättighet att ha ett konto i en bank. Men det finns inga statliga konton på det sättet inom banksystemet och betalningsinfrastrukturen. Så är det. Och all offentlig makt utgår ifrån folket. Okej. Okay. Men alla har sina konton på privata banker. Man kan säga att det är jättekonstigt... Alltså, om man inte ser paradoxen i det här, nu. då får man fan sätta sig och tänka till man gör det. Det här är inte jättesvårt. Alltså. Man behöver liksom inte vara... Ja, professor i konstitutionell rätt för att kunna klara, klura ut det här. Man ska snarare bli jävligt misstänksam mot professorer i konstitutionell rätt som inte har påtalat det här. Vad är det för jävla kalanka figurer Det är ju helt otroligt jävla dumt. Och, och ja, vad ska man säga? Skulle, menar man att hela juristkåren är antingen moraliskt lite Ja, vad ska man säga? Frimodig, <laughs> kanske. Ja. Och eh, naturligtvis, SVT. Ovisshet i Peking när Kinas favorit lämnar över till Biden. Biden har ju som sagt lite affärer där i, med Kina. Och eh, ja, vad ska jag säga? Har Kamala Harris gubbe också. Om någon undrar det. Så jag vet inte hur någon har tänkt här, om det är som sagt en parodi som Joe Biden har samlat ihop. och det kan man väl anta Jens sak är ju då presstalesman och eh, hela världen gör ju henne till åtlöje nu. Alltså, när hon var utrikespolitisk talesman för Vita huset eller då under Barack Obama så var ju det en jävla... ja tragikomisk föreställning. Och han väljer den absolut sämsta och mest känd, ökända som någonsin har funnits. Den sätter ju Biden där. Och alla vet att hon har ljugit om... Ja Jag vet inte vad. Alltså. Det var ju allt från eh, Assads gasningar av... Uh, alltså, uh, hur mycket som helst. alltså sådär. Och Det är väl snarare så att Saki är väl... Som en följd av det hon gjorde under den tiden, så... Det, det, det är ju inte så där precis som man jättelätt utesluter straffrättsliga påföljder som en möjlighet. Det, det, det gör man inte. Det kan nog bli bistert, men hon kanske har, så att säga... Mot vissa erkännanden så har hon kanske tagit på sig en del av det här och dessutom hjälpt till med annat. då Och... Eh, ja det är väl eh, rapporterna då som gör, ska rapportera om de här sakerna. det är ju Frågan liksom hur mycket har de medvetna, hur mycket har de varit medvetna om. Hävda, kommer de verkligen hävda att de fattar ingenting av det här? whatsoever och då kan vi säga så här: Om det är så, då har vi ju kommit till den dagen då de drar ner byxorna på sig själva. big time nu Det här är den dagen. Och nu är det liksom färdigsnackat i så fall. Det är bara det. Och som sagt, man, ja, man gör den här jävla Jensaki till åtlöj så det räcker och blir över. Alltså. Och alltså. Alla rallerar kring det här. Inte svenskar, för de vet inte vad en jäntsak är. De vet inte vad en utrikes... Eller en sån här man eller kvinna är för någonting överhuvudtaget. Och och de som däremot har fattat lite mer, det är då Antifa verkar ha börjat begripa saker som till exempel att de är grundlurade. Mm. Därför slår de sönder en massa saker som har med Demokraterna att göra nu helt plötsligt, som tidigare har varit alltså, som mer eller mindre företrätt. Då. Och ja, det är klart att de fattar att de är... Ja, de har varit ett verktyg som har blivit blåsta. Liksom. Nyttiga idioter. De begriper inte bättre. Nu har i alla fall några av dem börjat fatta att de är lurade. och det kan man ju... Ja, det är tillsiktsfullt. Så är det. Och sen så kan vi väl säga så här att AstraZeneca är på väg att bli översvämmad i hela England, och Wales. Ja, det går inte bara att smälla och brinna överallt hela tiden så då får man köra lite översvämningar också. Ja, men då vet vi i alla fall. Ja, vädermanipulation om det blir översvämningar. Det kan ju vara en bra grej att ha då. Ja, tack. Då vet vi ju det. Eller skulle det vara en slump? Nej, det är helt säkert att det inte är. <hör> här hemma är det jättemycket upprullning. Vi skriver hej då, Must. Och eh, som sagt, det här med att... Eh, ja. Går det går inte att utesluta väpnad konflikt. Jaha, vem fan är det som ska anfalla? Då undrar jag vän av ordning. Är det kineser då, eller, eller är det ryssarna, som vanligt? Eller vem är det? I, i, ja, är det inbördes konflikt, eller? Vad är det? Eller kanske är det någon som har tagit på stackel som har trollat om att... Nu gör ni som ni blir tillsagda. Och nedlåt er, alltså Fördömma inte er själva. Liksom. Gör som ni är åtsagda, så blir det minst lidande. Punkt. Ja, det är väl vad det är i den delen och eh, som sagt, säkerhetstjänstchefer figurerar inte i pressen. Liksom. Vad är det för dumheter? Ja, Och ja, det har varit fred här i 200 år, säger Mustchefen. Ja, det har inte verkat så utvecklande för tankeförmågan. Det kan man ju säga med avseende på att makten är vad den är. Och, ja, Stockholmsbyråkratin är också vad den är. 200 år, det finns det andra som kommer ta upp här om en stund. I ett annat sammanhang, men som ändå är samma sammanhang. Så är det. Det är 200 år som tas upp här. Ja... I 200 år så har någonting varit på gång. Det har inte varit krig här på 200 år. Det har varit neutralt i 200 år. Mm. Sen... Ja. Den här lilla konferensen i Schweiz där då. då. Så har Sverige varit neutralt. Mm. Och då har det har hänt något annat också i 200 år. Ja, det här börjar väl bli eh, rätt speciellt, skulle man väl kunna säga med politiserade säkerhetstjänstchefer och en politiserad överbefälhavare som passande nog i princip heter Underlyftsporslin han också och springer på Pride-tåg och så vidare. Och den här säkerhetstjänstchefen tycker att metoo är en fin grej som hon ska ägna sig för. Alltså, det är ju otroligt konstigt att hon ens nämner något sånt. Vad i helvete är det för signal? Det är ju liksom... Ja, man, man får nästan känslan av att det är nog här, alltså. Varför ens säga något sånt som garanterat retar upp människor som tycker att vi ska ha en opolitisk polis, en opolitisk militär, ett opolitiskt rättsväsende och så vidare? Det är ju värt att beakta, kan man tycka. Då. Men okej, okay. vi får väl anta att det är slumpen som vanligt. Då då. Och då Om det inte är slumpen, så är det ju någonting annat. Och tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Allt det här som vi ältar varje dag, det är ju faktiskt som en anledning. Och man kan väl säga att... Risken att det inte skulle vara, eller chansen eller möjligheten att det inte skulle vara iscensatt, det här förloppet i USA Den förutsätter då i så fall att den amerikanska överbefälhavaren måste ha glömt allt om valfusk ända fram tills dess att hans presidentperiod slutade. Kom igen nu! Syftet med hela övningen det är att tömma träsket. Har någon hört Donald Trump säga att han ska tömma träsket? Ja, faktiskt. Men han misslyckades. alltså. Träsket finns kvar. Och Det är så. Och det är inte koordinerat utomlands eftersom det är en global företeelse. Så han räckte inte. Det fattade han aldrig att det var. Man fattar aldrig att om man inte koordinerar det här, då skulle, det liksom, då skulle speltrycket inte hjälpa. Om han gör det här i USA, då blir, kommer de öka trycket från Kina in i USA. Det fattar han aldrig. är Det är möjligt att han inte fattar det då. Han fattar ingenting, med, med andra ord. Så han hade glömt allt om allting. Det måste ha varit så. Han hade ju orange hår, och dum var han också. Och eh, ja Kina kräver då rättning av Sverige naturligtvis. Buller i bång. Den hårda diktaturen och så vidare. Börjar det med. Och det är i går då, då. Då skriver Post och Tillstyrelsen att, eller rättare så här. Kina skriver, så här, eller Expressen ska vi säga, skriver så här att Kina kräver rättning av Sverige. Post och telestyrelsen har auktionerat ut rättigheten att bygga ut Sveriges 5G-infrastruktur för 2,3 miljarder. Ett villkor i aktionen var att vinnaren inte använder av kinesiska Huaweis produkter, skriver SVD. Ja. Och, eh, nu riktar Kina skarp kritik mot Sverige och antyder att ländernas ekonomiska utbyte är hotat, skriver Politico. Och, Kina uppmanar Sverige att omedelbart korrigera sitt misstag och möta Kina på halva vägen för att hitta en lösning. Ja, Det är landet Kina då alltså som gör de här grejerna. Där är den, den distinktionen det, det så. Alltså. Men så händer någonting sen i det här. Och ja, vi konstaterar att Lunds universitet har mycket kinesiska kontakter. Det kan vi väl säga så här. Och eh, vi skojade till det lite i morse för att ja, vi visste vad som skulle komma. Och vi skrev då att nu är det pressat för politiker i landet mellan drakar och örnen och .se då, då Det är ett mysprogram kanske snart. Och eh, för att lägga till lite smärta till skadan då så... Ja, tar då Reuters upp att eh, ja, Vatikanbanken är världens ruttnaste och vi har tjatat om Bernandino Nogara och de här fram och tillbaka hit och dit och, och ja, det är ju ett pedofilträsk och så vidare. Och ja, och var de här religionerna ska någonstans det börjar för, falk, faktiskt folk att förstå nu då. Och i stormens råda, ro, öga råder lugn och stillhet. Ytterligare ett skoj då från Conny. Ja, och och vad ska vi säga? Vi kommer ju till det här med att örnen skyller på draken som skyller på trädet. Liksom. Ja. Och nu är ekorren rädd. Ja, de kanske såga ner trädet i så fall. Ja, Och Jag måste ta upp det också. Farmor sa alltid så här. Alltså, hon flinade alltid. Hon pratade latin också. Dessutom. Ja. Och hon sa med ett flin i mungipan då att vädret hade blivit så mycket sämre sedan SMHI centraliserades i Norrköping. Och för att visa då att man använder det här som ja, så att säga, påverkar humöret och känslorna hos folk... och Det fattar hon på en gång. Alltså hon var rätt på, det här, på det så vis. Mycket, mycket bildad. liksom Besvärlig jävla... Nej men Hon, är snäll. hon var min farmor, helt enkelt. Ja, och, eh, Ja Nu ska det i alla fall bli då 50 meter djup snö, tror jag det var och 200 grader kallt eller så där. Ja... Ja, vad pratar svenskar om? De borde vakna, kan man tycka. Eller? Nej, det borde de inte. Jo, då, de kommer vakna. Absolut. för vi kan ta, det de vill prata om det är ju det här med ja, sånt som är betydelselöst. Kungahuset är en bra sak att prata om. Det är en viktig funktion alltså. fyller det det bra. Mycket pr och såna grejer för landet. <laughs> ja, det ser man. Ja, vi kan väl... Ja, De andra i Asien de gillar jättemycket det här med kungarna. Så, okay. Mm. Ja, hur som helst, saxen coburg gåta då, då. Det är Wind, familjen Windsor. Det är ju en riktig marionettfamilj såklart i det här. Det har liksom, ja de får hålla i för mycket av City Londons verksamhet på. De skatteparadis, i de här skatteparadisen. Det är ju liksom den funktionen de har. De har ju liksom ingen annan. Men de måste ju upprätthålla det här i alla fall, så det verkar som det. är Folk gillar ju det där. Då, då. Och, ja, men nu är det avhopp, då, då. Ja, signalerar då Svensk Damtidning. Och man, man kan väl säga så här att det, ja, man ska väl minnas där vilket opinionsbildningssyfte som egentligen ligger bakom informationen. Det är ju som en sån grej som är viktig att tänka på nu. Det är liksom riktigt viktigt att tänka på de här grejerna. Och eh, Det är väl eh, också så att när det gäller England då så har man då en massa gränspassager, då till exempel. Och Det är en ö, då. och det är ofta färgläger då då. Och sen man, Det är mycket såna i det där. Och Man har ett företag som är ja, så där rätt så stort i de sammanhangen. Kan man säga. Och det dog ju en massa flyktingar i containrar. Vidrigt, alltså. Så, och det är helt säkert att de här ägarna till de här terminaler och tull. där tullen har sin verksamhet... Så det är bara det. liksom. Det här privata bolaget, då, all offentlig makt, hej och hå. Liksom. Mm. Nu har jag inte England så, men det är i alla fall ett nytt bolag som ska, kommer från ett ställe där de har så, i alla fall, med all offentlig makt utgår från befolkningen. Ja, och All annan makt utgår någon annanstans ifrån, med andra ord. Och som sagt, Vem äger och Har man tullen inhyst i de här, och då kan man säga så här, då är ju korruptionen rätt så given. Faktiskt. Det blir liksom byråkrati på minuten, mer eller mindre. Det är bara så. Och, ja, det är så här vi kommer att komma fram till slutet och själva finalen på det här fredagsmyset. Men eh, vi ska recitera Mitch McConnell, där och han skriver förtjänstfullt så här, när det gäller det här. Men som sagt, det här är en krok som är jävligt stor. Det är inte, det är inte trovärdigt att Demokraterna köper det här. Men det, visst, de kanske gör det. De kanske hatar Donald Trump så mycket så att de glömmer att tänka vad de egentligen ställer till med. Men, men visst, vid denna tid av starka politiska passioner anser senatsrepublikanerna... En McConnell är republikan, alltså han anses ju som en förrädare. Men tänk nu på vad han egentligen skriver. Alltså Inte det här jävla raka svenska skittolkandet som gör att man springer som en idiot in i väggen. Alltså, utan vid denna av starka politiska passioner anser senatrepublikanerna att det är absolut nödvändigt att vi inte tillåter en halvbakad process, att kortsluta den vedbörliga processen som tidigare president Trump förtjänar så att vi inte skadar senaten eller presidentskapet. Alltså, han måste ha rätt till Due process. Det problemet är med alltså vid den här processen det är ju det att den kommer att visa någonting helt annat. Det är ju det, han kommer ju frias genom att han kan bevisa valfusk. Det finns teknisk bevisning som är godkänd av domstolar nu. I det här. Men det här har gått ut på att det ska, man ska kunna tvätta ur rötan. Alltså Stockholmsbyråkratin ska bort men han måste visa att hela skiten är korrumperad för att kunna lyfta iväg det. Och Det som Mitch McConnell gör här det är att visa att senaten är rutten. Det är inte så att han är så jävla dum i huvudet att inte fattar vad han skriver. Han skriver det här med en enorm precision. helt säkert. Och Vi tycker väl då alltså att det känns som... Det här är... det Ja, Det är väl lite väl grok krok på det betet. helt enkelt. Det är, man ser att det bara ser ut som en krok, liksom, med lite färg på. men Men inte mer. Alltså. möjligtvis, ja, Det kan ju finnas en tanke bakom det också, i så fall. För det där är ju någonting som vem som helst borde genomskåda på sekunden. Helt enkelt. och eh, Ja, det är ju mycket som är speciellt här i de här tiderna. Det där är ju tecken som... Om ni inte har fattat att det här är riggat så får ni fan med tänka till lite. Och, eller de som ber, så att säga, de ni har problem med. Och När både då Dagens Industri och Svenska Dagbladet går ut med vad de gör idag, då vet vi att vi har kommit i mål med det här. Nu ska vi bara färglägga. Strukturerna är klara, helt enkelt. Och eh, ja, vi säger så här, vi ler stilla. Sådär. Och eh, ja, vi, eh, sen är vi lite sarkastiska och säger... Det är absolut inte koordinerat som så att det är därför som USA har tryckt på för att förbjuda Huawei. Mm. Ja, vad är det som har hänt, då? Familjen Wallenberg har blivit måltavna för, för kritiken i kinesiska medier. Kina är inget litet land, det är ett stort. Land. Och garanterat är det så att världspressen uppfattar det här. Det handlar om telekominfrastruktur. Det tycks vara populärt att diskutera när det gäller Huawei, i alla fall i USA. Det är det de här handelskrigen handlar om. Det här verkar kunna vara en central del på något sätt. På något vis. Men det blir bara bättre än så. Alltså. Familjen Wallenberg blir måltavla för kritiken i kinesiska medier mot beslutet från svenska Post och telestyrelsens PTS om att inte låta Huawei vara med och bygga det svenska 5G-nätet. I slutet av november antydde Kinas officiella nyhetsbyrå, Nya Kina att familjen Wallberg låg bakom myndighetens ställningstagande. Tänk tänker vi lite här. I sammanhanget med den snabba utvecklingen av 5G som aktieägare i Ericsson och militärjätten Saab försöker familjen Wallenberg få en konkurrensfördel för Ericsson inom telekom och till och med dra nytta av ordrar från USA inom vapenhandeln. Driven av de två aspekterna tillit till USA och vinstmaximering har den familjen redaktionens anmärkning, blivit den hotande kraften bakom begränsningarna för 5G-utrustning från kinesiska tillverkare. Det är Kina som skriver det här. Alltså. Men vänta här nu... Wallenberg vill ju tillåta... Huawei vara med. Men Kina har skrivit tvärtom. Det kan det vara så att... USA och Kina koordinerar det här. <laughs> För eh, det godkänns ju massa sådana här eh, ja, avsteg från sanktionerna från USAs sida när det gäller eh, amerikanska företag att handla med Huawei. Medan europeiska bolag har hårda restriktioner på sig. Den som inte fatt börjar fatta det här nu Alltså det, det är exakt precis det vi har suttit och talat om i åratal alltså. Det här är dagen då det kommer fram öppet i den tidning där Bertil Torekull fick sparken av en herr Wallenberg som satt åt muffins eller vad fan det var samtidigt. Smulorna sprutade. Ja, Hur som helst, Det är, drivkraften skulle alltså vara att familjen Wallenberg tjänar pengar på att Erikssons konkurrent Huawei från från svenska Familjen noterade marknaden Familjens noterade investmentbolag Investor är Ericsson och Saabs huvudägare. Jacob Wallenberg är vice ordförande i Ericsson och ordförande för Investor medan Marcus Wallenberg är ordförande för Saab och eh, dessutom gift med Fan nu Wallenberg Sachs, bror, äh, äh, syster till en herr Sachs som sitter, Daniel Sachs som sitter i Open Society Globals styrelse. Tillsammans med Mallock brown som håller på med Dominion-maskiner. Soros, Dominion, Carl Bildt. Men det sitter inte ihop. Inte alls. alltså. Nej, det gör inte det. Det bara råkar se ut så. Det är inga kopplingar. Punkt slut. Men skillnaden är den här dagen. Då säger den kinesiska staten att det sitter ihop, kort sagt. Och eh, <hör> Nya Kina skrev utförligt om stora delar av familjen Wallenbergs släktträd. Vänta nu här. Är det någon som har pratat om det? Eller rättare sagt, jag vill säga så här. Det är rätt många som aldrig har pratat. om det. Nu säger kinesiska staten, och man får vara djävulskt svensk, svensk om man inte tror att det här kommer ha signifikans att det här är faktiskt kärnan i den här skiten. Det är liksom det. Och, eh, ja... Som sagt. De skriver den stora delen av familjen Wallberg- släktet från André Oscar Wallberg på 1800-talet och framåt och familjens affärshistoria. Sen skriver man så här. Många kineser kanske inte vet att denna familj är ett konsortium som kan jämföras med de amerikanska familjerna Rockefeller och Morgan och europeiska Rothschild. Ett företagsimperium som har hållit i mer än två århundraden, skriver den nyhetsbyrån. Hä? Vad konstigt. Men eh, så kan man ju säga så här. Det moderna kriget det består av vad det består av. Och man kan säga så här, Rockefeller och eh, Rothschild och de här, eh, de har inte så mycket att säga i de sammanhangen. Det har, kan jag säga, det har ju aldrig hänt i alla fall att kinesiska staten har hängt ut det här, på det här viset, gällande de familjerna. Det man kan säga är också att de har i någon mån också medverkat i de här gamla ostindiska kompanifasonerna som de har hållit på med. Men det är ingen snack, eller ingen snack om vilken familj som har så att säga, hållit i rodret sen dess att telefonerna kom in i bilden. Glöm det, alltså! Och då kan vi säga så här. Jo, men om de har gjort det där, då? Kan de möjligen ha gjort det på andra ställen? Möjligen. Kanske. Vem vet? Men kineserna vet i alla fall. Och eh, ja, här kommer det då, det kommer fler alltså, så det, och det här är alltså i Svenska Dagbladet idag. Det ska man tänka på alltså. Att bygga ett bra förhållande med politikerna är dessutom ett välkänt tillvägagångssätt för familjen Wallenberg. Samarbete med Sveriges regering har gett Wallenbergsfären många påtagliga fördelar. Skriv i Kina. Vänta här nu. För Att bygga ett bra förhållande till politikerna menar alltså att... Ja, just det, han sitter ju som... Rådgivare till borgmästaren i Shanghai, eller? Nej? Jo, det var det ju det. Ja. Och så vidare. Mm. Han heter Wallenberg, alltså. Jaha, ja, men då kanske man kan börja tänka sig att eh, även andra medier nämnde kopplingen till regeringen och har räknat upp Wallenberg för ett tag. Det, finns fler faktiskt. det är bra att veta. Det här är kinesiska medier alltså nu som skriver det här och som citeras av Svenska Dagbladet. Där kan man säga så här, det eh, hände inte på Bertil Torekulls tid. Om man säger som så. Och ändå fick han sparken för att han vågade uttala sig lite ofördelaktigt. <laughs> Släppte fram en journalist och han fick höra... Bertil, Vi kan ju inte ha en chefredaktör som inte förstår att uppfostra journalister att begripa vilken hand som föder dem. Ja, typ den modellen, alltså. Ja, ja, ja. Det är bra att veta att ABB och AstraZenecas Zenecas försäljning är enbart i Kina överstiger 600 miljarder yuan skriver Phoenix finansnyhetsportal i slutet av november. Och eh, även Phoenix, de skrev något utförligt om familjens historia. Om Kina sätter sig på tvären kan Wallaby-familjen drabbas av mycket större förluster än fördelarna med att undertrycka Huawei, skriver Phoenix. Ja, men det kan ju vara så här nu att eh, syftet är att bli av med den djupa staten i Kina och eh, det måste koordineras med eh, USA och Ryssland. Det skulle kunna vara så? Det skulle kunna vara så. Dessutom, eh, ja ska man säga så här, den eh, nationalistiska tabloiden Global Times som ägs av Folkets dagblad tog också upp familjen Wallenberg i en artikel i november i fjol. Artikel hänvisa, I artikeln hänvisar tidningen till forskaren Sao Junge vid Chinese Academy of Social Sciences, Sciences Institute för europeiska studier. Och eh, <hör> ja, det är Dessutom kallade det sig för en felbedömning av familjen Wallenberg. En framstående svensk, svensk familj känd för sin stora andel i den lokala ekonomin. Wallenberggruppen tros ha pressat den svenska regeringen att förbjuda Huawei och sätta till Edo från 5G-nätet så att Ericsson som stöds av Wallenberg kan dra nytta av kinesiska företags uteslutning från den svenska marknaden, säger analytiker. Och eh, Global Times det, är lite, det här ska ni tänka nu på ordentligt. Alltså, det Svenska Dagbladet sitter och rabblar upp vad alla andra skriver för negativt på en gång. Eller Alltså de stora. så här. Är alltså. inte det är lite konstigt? Det är ju inte exakt som på tid. Det är ju inte alls samma sak. Och eh, Nu går sökarljusen hit. Och Det här missar inte, det här är det inte en enda underrättelsetjänst som minst att det här är som ett riktigt anslag. Nu går vi in på kärnan i det här. Det är vad vi gör. Och nu kommer det här att bli helt annorlunda när det gäller utveckling. Nu är fråge, så att säga, hungern, frågeställningen här... Alltså, vad är det här? Vad är det här? Varför...? Och nu kommer informationen. Och Nu är det bara att ta sökrutan. Alltså, Anta artiklar som jag som har skrivit och så som innehåller nånting. Titta på föreläsningar eller vad ni vill. Alltså, det, nu är det vad det är, kort sagt. Och eh, ja, det är mycket speciell situation helt enkelt. Det är, ja, Jacob Wallenberg besöker regelbundet Kina och är medlem i det internationella rådet i Shanghai och tillhör staden som tillhör stadens borgmästare. Som sagt. Han är även mot, ledamot i en advisory board som singa Universal School of Economics, den har vi pratat om. Där sitter han tillsammans med Neil Chen och... Eh, ja, vad var det mer? Ja, alltså, det, det är precis samma gäng. eller det är så samma lilla... Och <tryk> det kineserna säger alltså det här vi är infiltrerade av det här. Alltså. Och det i sin tur är ju... Och Jack Ma är ju, som sagt, har varit vad han har varit i det här. Och Jack Ma har väl, ja, pratat. Eller så. Kanske något berätta något kul. och man har sökt, SVD har sökt Jacob Wallberg för kommentar, men det har inte gått så bra. helt enkelt. Och, ja... Som sagt, stackel på. och eh, Kvitto på vad vi har gjort under alla de här åren, faktiskt. Det tog några decennier mer än vad jag trodde från början. helt enkelt. Men i alla fall, nu är vi här och eh, det är fantastiskt att få vara med er på den här resan. Det kan jag säga först som sist. Och eh, ja, fantastiskt helt enkelt. Stort tack för allt ni gör, för allt det här med Youtube-kanalen. och eh, allt stöd ni visar genom Swish och Patreon och att ni, framför allt i det här projektet, som är ett folkbildningsprojekt och vi är en folkrörelse... Inget parti, alltså. Utan folkrörelse. Och vi håller på med folkbildning. Fantastiskt att ha er med. Det är så roligt. Med det så tror jag att eh, vi lugnar oss för idag och Sen så får vi väl se hur mycket vi behöver stå, i, stå på här emellan idag och på måndag. Jag eh, är naturligtvis det är beredd när det behövs. Men som sagt, tänk nu lite på att det här är ingenting som de här sidorna i USA begriper sig på, eller i England. De kan ingenting om de här sakerna. Det här är Kina vi pratar om. som håller på. Alltså, det är ingen liten bryll. De missar det här helt. Det går helt under deras radar. Helt bombis. Bombis! Hugget i sten, skulle vi säga också. Ja, så tänk lite på att de har inte riktigt samma underlag på det sättet. Faktiskt. Och ja, med det så önskar vi väl er en trevlig helg.